Här går jag och tänker på tryggheten. Här går jag och tänker på bensinpriset. Här går jag och tänker på klimatet. På fastighetsskatten och matpriserna. På integrationen, arbetslinjen, elektrifieringen, landsbygden, gängvåldet, skolan, jämställdhet, skjutningarna, vården, kärnkraften, företagandet, bidragsfusket, försvaret, kulturen, polisen, cancervården, brottsoffren, infrastrukturen, arbetslösheten, EU, bostadsbristen. Jag tänker på framtiden. Gör du också det? Tillsammans kan vi få ordning på Sverige. Rösta på Moderaterna.